Så där. Det är en ny vecka. Och den här veckan befinner vi oss, eller ja, den här veckan, men vi börjar veckan här i Orsa Grönklitt. Och vi har fått med oss Sveriges sämsta skidåkare. Officiellt. Officiellt sämsta skidåkare. Viktor Asking, självutnämnd sådan. Från SM i Sundsvall. Det är ju officiellt. Ja, det är, ja, det är väl det. Bara titta på SM-resultatet. Exakt. Ja, men kul att få lite sällskap. Vi har börjat vistelsen här med att köra lite intervall på konstspåret här i Grönklitt. Och vädergudarna ler åt oss. En perfekt uppladdning. 2 grader sol. Kallsnö. Kallvax. Drömmen. Ska vi egentligen bara hem och byta tröja. Sen ska vi försöka lunch på toppstugan. Hur var intervallerna då? Ja, det här är mäktigt alltså. Ja. Han är duktig Karl som fan. Tack, det värmer. Han har mycket att lära. Mer än solen. Han har mycket att lära som sämst i Sverige. Ja. Jag kan titta på mig. Titta på Rickardsson, han är bäst. Ja, titta på båda. Ja. Ja, men det var ett rivigt intervallpass. Perfekt uppladdning nu när det är cuphelg. Den här helgen i Hudiksvall. Men först ska vi njuta lite av den här grönklittsvistelsen. Idag nya möjligheter. Lite muligt idag faktiskt, men det duger för ett distanspass. Och utmaningen här nu blir att inte köra ihjäl sig, inte kuppen i helgen. Du börjar ligga på gränsen känner jag. Men gneta på er. Kanonfint. Trots 3-4 plusgrader. Men det går att hantera med lite mjukare burkar. Så häng med på en vinterfrestande B-roll. Så kör vi på det. Rakt in på storslalomen också, perfekt. Det är liksom, hon är antingen eller. Tackar. Då har vi 200 meter hem till stugan. Och det blir också avslutningen härifrån Grönklitt. Nu ska jag in. Gör ordning skidorna inför helgen som väntar i Hudiksvall. Med Sverige Cup. Det är en fin avslutning med våfflor i fryksås. Rekommenderas varmt. Och sen en dryg timme på skateskidor. Men nu får det vara nog. Nu gäller det att spara sig till lördagen. Där det väntar 15 skate. Så vi tattar på det. Stänger igen Grönklittsvistelsen. Och kastar till Hudiksvall. Nej, men det är livesändning på vloggen. Ja, men... Nej, det är det live? Nej, det är det inte faktiskt. Ingen redigering? Nej, det är det faktiskt inte. Hallå du? Så, var var vi någonstans efter lite materialsnack där? Med Atomic Lennart. Nej, det är inte live-vlogg, Andreas. Jag ljög faktiskt. Förlåt, men det får man göra ibland. I alla fall, det är Hudiksvall. Vi ska filma Alfred där, han flyr. Ja, flyr allt jag kan. Ja. Men det går inte att fly undan kameran. Nej. Klart. Nej. Omöjligt. Nej, som sagt, Hudiksvall, cup imorgon. Är vi laddade? Jag är laddad. Jag med. Fin bana. Platt. Kul bana. Tråkigt platt. Nej, den är sjukt fin. Den är fint platt. Och så det kurvor och sånt. Går den sådär? Lagom. Ja. Där ska man lägga in lite musik. Det ska jag göra sen. Bam.
gjort. Ja, den är god alltså. Nej, jag tycker den är för platt. Det är fart, du måste hålla fart på långa partier. Och... Mm. Fattar du hur mycket laktat i låren du kommer ha? Ja. Mm. Det kommer vara vidrigt. Här har vi en som gör Sverige comeback också. Ja, ja. Vi har inte sett dig i riket på hur länge som helst. Undrar om inte ditt medborgarskap har gått ur. Nu åker vi hem. Ja. Ja, det gör vi. Nu ska vi till målet. Det är en timmes resa. Vi gör så här att vi stänger fredagen. Imorgon är det race. Och så ses vi då. Julia har lovat att filma. Ja. Jaha, nu har jag en 20 minuter kvar i min start. Och jag har blivit lite ändrade planer här med filming och sånt. Vi får se om det blir någonting från dagens race. Julia Angelsjö skulle iväg på någonting random. Så ja, det blir vad det blir. Men icke desto mindre så är det dags för 15 minuter skate. Banan är platt. Men jag vill påstå att jag har lyft mig på fyrans växellår. Så jag tror det kan gå bra ändå. Så vi gör så här. Vi stänger igen det här lilla klippet. Kanske få film från racet. Annars ses vi i målgång. Så då var vi tillbaka igen här på uppvärmningslingan. Och ja. Nu är det gjort. 15 km. Skate, brutalt jobbigt. Noll vila. Och inte världens toppkänsla heller. Tyvärr, det händer med ett seg. Svårt med tekniken. Men i mål kom vi. Det här är inte mitt bästa lopp i livet, för jag sammanfattar det kort. Men ja, det kanske går bra igen. Sitter inne på morgondagen istället. Det är en sån här blank yta i spåret just nu. Nu har lite svårt att få grepp i. Sån historisk grej. Mycket tekniskt. Och, som Alfred är väldigt duktig på att hantera. Men jag har alltid haft svårt med det. Tyvärr. Och det är väl lite det som är tjusningen med längdåkning också. Förhållandena kan variera. Vad det gäller kupering, väder, underlag. Så det är inte alltid givet vem som kommer åka snabbast. Och idag så var det ett sånt före som jag inte riktigt har kontroll över. Och det kan bli så. Men nu ska vi ta och testa klassiska skidor inför morgondagens 3 mil. Så vi lägger det här loppet till handlingarna och går vidare. Ja, det var söndag. Och ja, vi är på väg ner mot start. 3 mil väntar. Precis som för 2 veckor sedan. Men... Andreas, det är mål idag. Ja, det... Ja. Så banne mig inte bryta då, Andreas. Det är inte alla lopp innan du fyller på, det var bara ett lopp innan den här gången. Ja. Nej, du ska ändå gå i mål alltid, du får aldrig bryta. Det var dumt. Han passerar nu 15 kilometer. Han är... Nej då, men... Han är 30 sekunder bakom. Det blir nog kul det här. Vi har... Fått på nya skidor med oss idag, som vi ska köra på. Vitbelag. Första gången och kändes bra när jag testade. Och då får man anta att de kommer göra det under racet också. Det är rätt varmt. Det är Christer som gäller. Men det blir nog kul. Härligt Carl! Jättebra! Ligg med fint där! Det är bra! Härligt Alfred! Bit i! Kriga på! Det är bra! Bra Carl! Kom igen Carl! Härligt Carl! Jättebra! 29 i varmning! Jättebra Carl! 29 i varmning! Bra! Härligt Alfred! Kriga på! Du är stark! Kom igen! Ja, tror att det är en gång. Bästa kuppen på vägen. Oh, ja, bajsar. Ja, det är nice. Riktigt bra gjort. Ja, vad kul. Nice. Ja, här har vi honom nog. Dagens kung. Jädrar, vad bra kämpat. Ja. Kul att se spurten också. Ja. Härligt Carl, kom igen nu, spurten nu. Kom igen, bra Carl. Kom igen, kom igen, kom igen.
Känslan? Jag torskade spurten så jag var rätt mör. Alltså? Alltså? Ja. Det såg bra ut där på krönet när jag såg in mot stadion. Ja, jag försökte. Ja. Jag höll på att tappa balansen där på slutet så det var ingen höjdare. Men loppet generellt då? Rätt seg första 2 milen faktiskt. Alltså? Så jag blev lite paff när de sa att jag var topp 30. Så gött. Ja, det är för jävla bra kämpat. Ja. Riktigt kul att se Karl alltså. Ja, det var skoj. Nu blir det ingen klassiskt på ett tag för nu verkar den här hälrackan. Ja. Men det visste sen innan så det är bara att ta lugnt. Och de här skidorna ska vi be att behålla för de gick bra. Ja. Hur länge det gick. Kul. Ja. Nej, det var himla häftigt att se alltså. Ja. Killen som aldrig tröttnar ska vi kalla dig för från och med nu. Det är bra Karl. Du har 2 mil till sen. Det är sjukt bra. Riktigt kul. Yes, det är måndag kväll här och jag har spenderat hela dagen ute på Lillänge och Intersports butik där ute. Lite distans till gårdagen har fått nu i alla fall. Ja, blir egentligen bara mer och mer nöjd med det racet jag faktiskt fick till igår. Oerhört nöjd med den insatsen och som sagt, som jag sa när Malin pratade med mig igår, att det kändes betydligt sämre än vad det gick. Så det känns väldigt gött att ta med sig då, framförallt att jag växer med distansen också och det talar väldigt gott för 5 milen som kommer. Nu tänker jag inte dra ut på det här så mycket mer dock, utan jag väljer att stänga igen den här veckan och så satsar jag vidare helt enkelt framåt. Nu blir det till att träna lite hårdare en period här. Så vi tar det härifrån. God natt!